Okej, okay, så tomater där, nya tomater på sådd här. Då kanske du tänker, men Lovisa, hur stort växthus har du egentligen? Du kan väl inte odla så här många tomater? Vad ska jag säga? Hej och välkommen till Glädjens odling. Om du och jag inte känner varandra så heter jag Lovisa och har den här kanalen Glädjens odling. Där jag visar hur jag odlar. Just nu är jag i min odlingskällare, men annars i min trädgård och mina växthus. Jag tänkte att i den här videon så gör jag en uppdatering kring mitt tomatexperiment. Men jag tänkte så här detta året att det här är inte alla mina tomatfrön, men jag tänkte att jag skulle testa med några sorter att så i början av februari, i början av mars, i början av april och se vad händer. Vad blir egentligen den stora skillnaden om jag sår dem så här olika? Det finns ju väldigt många åsikter kring när man ska så och hur man ska så. Och jag tänker att om jag gör sådder under 3 månaders tid så kan jag i alla fall jämföra för min egen del ifall det faktiskt ger mig så värst mycket fördelar att så tomaterna så pass tidigt som i februari. Eller om de här senare sådderna faktiskt kommer att komma ikapp de tidiga sådderna och därmed inte göra så stor skillnad. I februari så sådde jag några tomatfrön bara för att ha som ett test. Det var inte då jag gjorde min stora sådd. Och då sådde jag Pink Treat, 2 stycken. En Money Maker, en Tigrella, en Black Cherry och en Gardener's Delight. Och Gardener's Delight, den kom aldrig upp. Så jag fick 5 olika plantor och det är de som jag har här bakom mig nu då. Jag sådde de här plantorna den 3 februari. Och sen så omplanterade jag dem den 11 mars i nya krukor. Och det är de krukorna som tomaterna står i nu. Den som har gått extra bra, det är den som heter Pink Treat. Det blir väldigt ömtåliga när de står på samma ställe. Jag ska faktiskt sätta igång, jag har ju en fläkt här som är en vanlig sån här fläkt som man kan ha på sommaren. Så jag ska sätta igång den snart här inne för att nu behöver de bli lite vindpiskade helt enkelt för att tåla att komma ut sen. Den här är ju absolut högst och den har också, vet inte om du kan se det, men den har också liksom skapat ännu fler rötter ifrån stammen väldigt högt upp, så den här växer ju på väldigt bra. Som den här är nu så tycker jag ju att den är alldeles för lång och stor, för att nu är det precis i början av april, så jag vill ju ha den här mycket mer kompakt och lägre. Så jag kommer faktiskt att testa att halshugga den här tomaten idag, och det är ju någonting som Farbror Grön förespråkar. Och jag har aldrig provat det innan. Så jag ska helt enkelt halshugga den här. Och jag ska halshugga denna. Och jag ska också halshugga min Tigrella och min Money Maker som ligger ner lite nu då. Det som är intressant är ju verkligen att det är skillnad på frö och frö. Det här är också Pink Treat. Den har varit superynklig hela tiden. Jag visste inte ens om jag skulle plantera om den. För jag kände bara att, nej, jag vet inte riktigt. Jag tänker att jag ger den en chans bara för experimentets skull. Men alltså, du ser ju skillnaden. Black Cherry som står längst bak här, den är heller inte så stor. Den är också ganska tanig. Så jag låter den vara. Men de här andra 3 tänkte jag nu att jag skulle halshugga bara för att se vad som händer. Och nu är det den 3 april. Så nu har det gått ungefär 1 månad sedan jag omplanterade de här tomaterna i de nya krukorna då. Det enda jag kommer göra nu med de här tomatplantorna är att jag kommer klippa tomaten ovanför där ett blad kommer ut. För där kommer det komma ut någonting som man kallar för tjuv. Om du har odlat tomater så har du säkert knipsat av en hel del tjuvar. Det är alltså en ny topp på plantan. Så klipper jag den plantan här. Så kommer det alltså växa ut ett nytt skott här vid detta bladet. Som kommer bilda en ny topp helt enkelt. Och den här kommer jag att klippa av bladen på. Och jag tar av väldigt många blad för att jag vill att den ska lägga energin på att skapa rötter nu. Farbror Grön tyckte också att man skulle klippa den lite snett. Så det gör jag här. Och sen så sätter jag alltså ner den så långt jag kan i en kruka. Och sen ska jag vattna den här. Och jag ska vattna den väldigt omgående ska jag säga. För att den ska inte torka ut här nu. Utan jag ska hälla på vatten så fort jag har gjort detta. Det viktiga är också då att hålla koll på vilken det är som jag har halshuggt. Så det här är Pink Treat. Det
Det är ju också ett sätt att skapa fler plantor. Om det är så att man inte har så många frön så kan man ju göra det på det här sättet just för att få fler plantor helt enkelt. Det börjar onekligen bli lite platsbrist även här nere nu, även om jag har utökat med en till lampa. Jag ska säga det också att även om jag inte har halshuggit plantor så här på detta sättet tidigare så har jag ju omedvetet halshuggit plantor när jag har planterat ut dem i mitt växthus på våren. Jag brukar alltid plantera ner mina tomater väldigt, väldigt långt ner. Alltså jag brukar gräva en grop som är ungefär lika djup som armen och sätta tomatplantan längst, längst ner eftersom tomaten bildar rötter upp på stammen. Och plantan blir mycket, mycket kraftigare om den har ett jättestort rotsystem. Och jag upplever också att jag inte behöver vattna alls så mycket i mitt växthus när jag har planterat ner mina tomater så pass långt. Och då händer det ju att jag av misstag liksom råkar knäcka en stam när jag planterar ner tomaten i bädden. Och då har jag provat att ta den här toppen och sätta den bredvid i jorden rätt ner. Och låtit själva pinnen stå kvar så att den här tjuven har utvecklats. Och det har funkat. Jag gjorde så senast förra året. Så att det här med att halshugga tomater, jag har väl gjort det kan man säga. Men inte på det här sättet. Inte för att driva upp plantor. Det som blir besvikelsen här nu då är ju att jag den 1 mars sådde en ny sådd. Med 5 stycken frön, en av varje sort här som jag gjorde ifrån början. Jag försökte driva fram dem precis som jag brukar men det var inget av de här fröna som grodde och jag vet inte riktigt varför. Det gör ju att det här experimentet inte blir precis lika bra som jag hade önskat mig att det skulle bli. Men däremot så gjorde jag ju min stora tomatsådd den 14 mars, så i mitten på mars. Nu är ju det här ungefär 2 veckor sedan då. Och de har jag faktiskt här, jag ska visa dig dem. Så här ser mina tomatplantor ut ifrån den 14 mars. Så de har vuxit upp, fått sina hjärtblad och sina karaktärsblad som man kallar det. Och nu är det snart dags att omplantera de här för de börjar bli lite för stora. De trängs lite grann här. De här som sitter här ytterst är paprikor så de behöver du inte tänka på. Men här har jag sått väldigt många sorter och det är en av sorterna som jag testar på här. Det är Vilma, den står längst borta här. Och om du tittar på de här plantorna så ser du ganska tydligt att det här är en annan sort. Alltså om du tittar på till exempel Pink Treat då som blir hög så är ju Vilma väldigt, väldigt låg. Så den här tomaten Vilma som ska vara betydligt lägre eftersom den är i kruka, den är alltså också mindre, i alla fall i min odling, nu som liten, än de här andra som är mycket högre. 2 stycken som jag testar som ska vara väldigt kul att prova på, det är den som heter Indigo Kumkat och den som heter Indigo Blueberries. Som ska vara i väldigt skiftande färg. Så det ska bli jättekul att se. Men det som blir då är ju att jag får ha de här tomaterna som är sådda den 14 mars. Att jämföra med nu när jag ska jämföra februariplantan med marsplantan. Nu är det 3 april som jag sa. Och då så ska jag så några till frön just för att se den här skillnaden. Och då tänkte jag faktiskt att jag skulle kallså några tomater. Och så några tomater här inne. Just för att se skillnaden också mellan kallsådd i april och en varm sådd om man nu kan kalla det en vanlig sådd. Och då var min tanke att jag skulle fortsätta så de här då. Men sen så fick jag någonting på posten för ett tag sedan. Jag fick ett brev ifrån Kerstin. Och om du följer mig på Instagram där jag heter gladiens_odling så har du sett en bild på detta. Jag blev sjukt, sjukt överraskad måste jag säga. Men i hennes brev så fanns det med jättemycket tomatfröer. Och jag har faktiskt gjort ett litet register på hennes tomatfröer som jag kallar för Kerstins tomatskatt. Där jag har listat de fröerna som jag fick av henne. Och det är väldigt många sorter som jag aldrig har provat. Så det ska bli jättespännande.
Som hon skrev så finns det ju fler år att odla tomater. Och nu har jag ju ganska många plantor redan. Så att jag kommer inte så alla sorter av dem som jag har fått av henne. Men jag är så himla tacksam att jag ska få testa på ännu mer spännande sorter nästa år. När jag ska sätta igång mitt odlingsår. De som jag valde att odla det här året till det här tomatexperimentet. Det är fyra olika sorter. Om du känner igen de här frökuverten så har jag faktiskt en video på hur man viker såna här. Så det var ju också väldigt roligt att hon har gjort såna här frökuvert som jag faktiskt har visat hur man gör. Jag kommer, förutom den här Vilma-sorten då som jag sådde i mars, så kommer jag att så då två stycken andra. En ampeltomat och en kruktomat står det att det är. Den här ena heter Pendulina. Och den andra heter Balkonsauber, kanske den heter. Jag vet inte, jag kan inte uttala det. Men där båda två är låga, de ska inte tjuvas. Och eftersom jag tänkt att ha en krukodling med tomater utanför växthuset för att prova på det. Jag köpte ett droppsystem så jag tänkte att jag skulle testa och odla intensivt i krukor. Och då passar ju de här perfekt att ha där för att testa på detta. En annan sort som jag fick, det är en gulgrön tomat som heter Green Tiger. Som är hög och den tjuvas precis som andra tomater som jag har sått här. Som jag ska ha i växthuset då. Men det är ju jättekul att få en grön tomat. För det har jag inte. Jag har vit, jag har gul, jag har röd, jag har rosaktig. Men ingen grön tomat. Jag har toner i blått. Och ja, alla möjliga lila. Men, och svart, förlåt. Okej, jag har typ alla färger. Jag har inte grön. Så gul, grön tomat är det som jag ska odla här då, Green Tiger, så den är lite randig. Och sen ett annat frö som jag blev superglad över att få, det är en evighetstomat. Och den heter Principe Orgis kanske. Och det är en plommontomat, men man kallar den för evighetstomat just för att man kan bevara den väldigt länge. Alltså den håller sig färsk, om man säger så, under vinterhalvåret också om man förvarar den på rätt sätt. Och det hade jag, eller jag har tänkt på att jag ska testa det här ganska länge. Men jag har faktiskt inte kommit till skott att välja en sort än att odla. Och så kände jag när det väl blev vår nu att jag har nog köpt för mycket frön. Så att jag låter bli. Men då fick jag ju de här av Kerstin. Så det är ju super, super roligt. Så de här fyra har jag tänkt att jag ska breså i små tråg. Och så sätter jag hälften här inne. Hälften ute i växthuset imorgon bitti. Och så får vi se vad som händer. Så att vi har en ytterligare en att jämföra med. Okej, okay, så tomater där. Nya tomater på sådd här. Då kanske du tänker, men Lovisa, hur stort växthus har du egentligen? Du kan väl inte odla så här många tomater? Och jag tänker, men Lovisa, var inte planen att du skulle så väldigt mycket paprika, melon och gurka i år? Och väldigt lite tomater eftersom du har frysen ganska full efter de 43 kilorna som du skördade förra året. Vad ska jag säga? Jag tänker så här att jag packar mina tomater alltså mycket, mycket mer än vad andra gör. Jag har testat mig fram under de 6 åren som jag odlat i växthuset. Och ifrån, jag tror att jag hade 5 tomatplantor första året. Och nu denna sommaren som var, då hade jag väl i alla fall 25 plantor tror jag där inne. Jag beskär ju dem väldigt hårt så att de står väldigt nära varandra eftersom jag klipper bort alla blad så att bara själva klasarna och själva toppen med bladverket finns kvar. Och däremellan kan jag då odla gurkfrukter och paprikor längre ner. Jag kommer att göra en video om hur jag odlar tomater i mitt växthus och hur jag har utvecklat den här odlingstekniken som jag använder mig av. En sån video kommer om hur jag odlar mina tomater i växthus. Men jag tänker också att jag kommer ha tomater att liksom kunna sälja till vänner och bekanta som ändå skulle köpa tomatplantor. Och är det så att jag inte får de här tomatplantorna sålda och jag har satt ut på de ställena som jag känner att jag kan sätta ut på, så ska jag helt enkelt ge bort dem till någon som behöver. Som skulle kunna behöva ett ekonomiskt stöd i den här tiden. Som skulle vilja testa på att odla. Så det är min tanke. Så det här med att jag har väldigt många plantor, det oroar mig inte särskilt mycket mer än att
att jag liksom inte har så mycket utrymme. Jag hoppas att du tyckte den här videon har varit bra. Och jag hoppas att du har blivit informerad, intresserad och inspirerad till att odla mer tomater. Kanske inte i år, men nästa år. Fortsättning följer, säger jag helt enkelt.